tillbaka ljudet som ett bok i Selvastans händer. En creeper som möter Sonic. Oh, mötte Sonic. Bye bye. Så tydligen är standard Sonic mycket sämre än en creeper, mina vänner. Vad händer om man slänger ut 10 stycken av Sonics som möter en creeper? Okej, det får vi se nu. Okej. Wow. Okej. Okej, creepen eliminerar nästan alla Sonics. Han skjuter ut små. Wow. Okej, Sonic måste gå fram på något vis. Men det ser ut som att Sonic har stora problem för att vara fastnat i den här busken. Åh, nej, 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 nej. Okej. Creepen skjuter så mycket så det börjar lagga på min dator till och med. Oh my god, Sonic har inte en chans. De måste försöka samla sig nu. Försöka göra en gemensam attack mot creepern. Hur ska det sluta? Creepern går fram mot Sonic. Men Sonic börjar attackera creepern. Det är så galet, mina vänner. Vi ska se. Kommer de kunna göra någonting? Har de ens mage att kunna eliminera en creeper? Det verkar inte så. What? What? Wow! Sonic ger sig inte. De börjar ge sig på creepern. Och jag tror creepern har inte mycket kvar i hälsa. Skojar med mig? Wow! What? Sonic lyckades ta vinsten till slut. Jajamän. Men vad händer om Piggy möter Sonic? Det här kommer bli väldigt spännande fight. Det känns som Piggy får in ganska många bra slag på Sonic. Och jag vet inte riktigt om Sonic kommer klara det här. Sonic har inte så stora klor. Eller han har stora klor, men han använder dem inte särskilt väl. Oh my god, okej. Det känns som att Sonic inte har mycket kvar i HP, mina vänner. Piggy går lös, Piggy är arg. Piggy vill gå hem och käka bacon. Nej, det vill han nog inte, för han är gjord av bacon. Och vi ska se, det är inte många sekunder kvar tror jag innan Sonic är helt och hållet eliminerad. Så brutalt. Oh! Det där trodde jag inte, mina vänner. Sonic i sista sekund uffade Piggy. Då undrar vi, vad händer om lilla Sonic möter biffiga Sonic? Oh my god, vet du vad hände? Oh, så är det! Det där är stora Sonic, mina vänner. Och han gör sina snurr. Wow! Okej. Det här kommer bli väldigt spännande. Skriv det i kommentarsfältet nu. Vem av de här tror ni vinner? Och dessutom, mina vänner, kolla hela vägen till slutet. För att ni kommer att få se Sonic.exe möta upp. What? Här kommer det. Vem är det som brinner? Vem är det som sköt ut eld? Var det stora Sonic eller lilla Sonic? Sonic.exe kommer att möta en av vinnarna här, mina vänner. Och sen kommer det bara bli galnare och galnare. Oh, wow! Okej, han kommer att kasta ner den. Han kommer att kasta ner lilla Sonic nedför berget här, tror jag. Jag är inte riktigt säker, men det känns som det. Okej. Det är en tight fight i alla fall. Och man kan se att båda är ganska så skadade. Men inte alltför skadade än så länge. Okej, jag tar upp honom i benet. Han bränner honom som en liten ung. Där hände någonting. Skojar du med mig? Ta det lugnt, hörni. Det är inte direkt som att det är på liv och död. Eller ja, det kanske är bra, vad vet jag. De dansar nu. De dansar. Det gillar jag. Jag gillar när de dansar. Och där sätter Sonic sin klassiska snurrfint. Och där. Oh my god. Det här ser inte särskilt bra ut för ryggen. Wow, han flög så långt. Skojar du med mig? Okej. Wow, det känns som att stora Sonic bara leker med lilla Sonic. Åh nej, det är rip honom verkligen. Rip lilla Sonic. Boom. Så brutalt. Hur är det möjligt? Ser du? Lilla Sonic vann igen. Okej, då tar vi bort stora biffiga Sonic och sätter ut Sonic.exe. Då ska vi se, mina vänner. Det här blir en väldigt brutal fight, tror jag. Låt se. Sonic.exe driver fram här och han ger en bra smäll på lilla Sonic. Och vi ska se, det borde vara så att Sonic.exe borde vinna det här ganska lätt. Okej, han går fram som en värsta mördarmaskin. Det här är så brutalt, mina vänner. Kom ihåg det, om du ser Sonic på riktigt någon gång, attackera inte Sonic så här. Krama Sonic istället. Det stämmer, mina vänner. Man ska inte vara så här elak. Men vänta nu, de verkar inte fighta så mycket. Det verkar mer som att de dansar lite grann. De känner på varandra. De känner efter. Är det här en motståndare värdig att uffa? Och jag tror de kommer göra det, mina vänner. Vi ska se, för jag vet att Sonic.exe har ett triumfkort i armen. Det har han. Okej, vi ska vara sena och dra fram det. Om han drar fram det. Ser ni, han har hookat fast sina klor i lilla Sonics ansikte. Men lilla Sonic sträter mot väldigt, väldigt bra. Det är fight in i det sista, mina vänner. Vi ska se här. Oh my god. De slåss ganska bra nu. Så galet. Okej, men jag svär att så törte du när han håller på att fighta så borta. Så vill jag bara påminna er om att ni kan nu förboka och förbeställa min och Jummis nya alldeles egna bok. Jum och Tomu i spelmästarens händer. Okej. I samarbete alltså med vår egna bok. Länk finns högst upp i beskrivningen. Gå in där och kolla. Men där har vi det, mina vänner.
Lilla Sonic blev för första gången dunderofad av Sonic.exe. Och det var inte särskilt oväntat. Och då, mina vänner, ska vi se om Sonic.exe kan slå Enderdraken i Minecraft. Det är så galet, mina vänner. Jag vet inte ens vart Sonic.exe är någonstans. Där är han, skojar du med mig? Wow, wow, wow. Han ligger på vingen. Han ligger på Enderdrakens vinge. Och kan se att, ah, wow. Rör inte Enderdraken, du är galen. Och där flyger han upp i luften. De fightas. Men problemet med Enderdraken. Enderdraken är jättestark. Men han är inte så bra på att sikta med sin eld, ser ni. What? Okej, Sonic.exe springer runt. Wow, Sonic.exe flyger utanpå kartan. Och Enderdraken går till slut som den sista vinnaren. Det där, jag kallar en grillad Sonic. Ha det bra, mina vänner. Så ses vi snart igen. Bummelibang, hej då.